33,10 eller 42,11. Kostnaden i kronor för att ringa x minuter under en månad kan beräknas med formeln för y där. 150. Oj. 150. Är där 0,75. X. Vad är x då? X minuter, alltså hur många minuter är det? Hur lång tid har Eddie ringt om han får en månadsräkning på 206,25? Så i är månadsräkning, kostnaden. Så 206,25, alltså det här är A, är lika med 150, så det här adderar med 0,75. X. Om vi subtraherar båda led med 150, så får vi 0,75 x, så får vi 25, 6, och det är 5. 56,25. Dividerar vi båda led med 0,75, 0,75. Så får vi 56,25 dividerat med 0,75. Eller om vi flyttar kommatecken till höger, bägge två, så har vi 5625 dividerat med 75. 7 plus 11. Om vi tar 5 först då. Här är x. Skriver x här nära sen. Så 5, 1, 12, 2, sen 25, 5. Dividerat med 15. 5 igen då. Så får vi 11, så det är 2. 1 där, 12, 2, 25 där, 5. 3. Okej. 225 dividerar med 3. 22 är 7. Har vi 1 där. 15. Är 5. 75 minuter. Så. Har vi B. 318 kronor. Så har vi 318. Är lika med 150, adderar med 0,75 x. Så drar vi igen med 150. Så får vi 0,75 x. Därför att den här blir 0. Jag glömde säga till och med här. Så har vi 8, 6, 168. Så dividerar vi med 0,75. Det här kanske är lite mer komplicerat, så jag använder min räknare. Jag ser ingen, ja, nej. Ja, okej. 168 dividerat med 0,75. 224 är det. Minuter. Okej, så ni kan blanda. Använda ibland miniräknare, ibland när ni ser att ni kan, så använd huvudet istället. Huvudet och penna. Jag såg att vi skulle svara i timmar och minuter. Och det här är, jag går tillbaka, 75 minuter i anno då. 75 minuter är samma sak som 60 minuter och 15 minuter. Då är det en timme och 15 minuter. Då har vi B. 224, så har vi 224 minuter. 6, 12, 18, 24. Det är bara 3. 180 minuter. Och därmed minus 180 där. 4, 22, 4,
44 minuter. Jag ska få bort bara den där så att ni blir inte förvirrad. Så. Då är det 3 timmar och 44 minuter. Så.